103 km i timmen. Bollen flyger fint där och längre än något annat slag. 105. Flyger jättehögt. Rakt mot mål. Jättefint slag. 144. 113. Jättebra. 108. Flyger bättre än någonsin och det ser ut som en liten drå. Rakt över. Oj, vilken pärla. Där var en sweet spot. På spikrock.